Välkommen till Film och Bärs. Film och Bärs. Film och Bärs. Film och Bärs. Jul edition del 2. Del 2. Del 2. Mm-hmm. Se del 1. Och just nu måste se del 1. Se den. Vi ska nu, och den här gången ska vi prata om filmen Emmett Otters Jug Band Christmas. Mm-hmm. Mm-hmm. Det är inte vad det låter som. Det här är en film om en utter och hans mamma. Mm. Och de är en gullig film. Väldigt gullig film. Väldigt gullig film. Så älskvärd. Diabetesfilm typ. Ja. Ja. Nej. Gullig diabetes. Alltså jag menar ju så jag vet vad du menar. Det var bara så jävla typ 2 diabetes. Du var bara tvungen att sabba stämningen. Det handlar om en utter och hans mamma. Uttern heter Emmet och vad heter mamman? Hon heter typ Daisy eller sånt där. Gloria? Gloria. Alltså det är samma, vi kollar upp det senare. Hur som helst. Emmet och han, deras pappan har dött. Och han var en snake oil salesman. Lite roligt, ja. Ja. Well, Pa should have gotten rich on snake oil, but there just aren't enough people who want to oil a snake. Pa used to always say that when business was bad. Yup, he said it a lot. Nu när han är död så har de väldigt svårt att försörja sig. Ja. Mamman kan försörja sig genom att tvätta folks kläder i sin tvättbalja. Och Emmet har pappans verktyg så han kan laga folks grejer. Men de har fortfarande väldigt svårt och de kommer förmodligen inte kunna köpa några julklappar. Don't talk about Christmas all the time. There's no point, is there? We don't have enough for regular days. Sorry. I remember the last Christmas before Pa died. Oh, Emmet. I remember decorating the Christmas branch and Pa sang, and you played that old piano we had. I remember all right. Selling that old piano was one of the saddest things I ever had to do. Och det här är tydligen någonting som har pågått ganska länge, så de är vana vid det. De är fattiga helt enkelt. Ja, de är fattiga helt enkelt. Och helt plötsligt en dag så får de reda på att det finns en, att det är en tävling, en talangtävling. Det kommer att hända i stan. Mm. Och ja, talangjakt. Talangjakt, så heter det. På svenska. Ja, ja. Talangjakt. Well, Emmett, are you going to enter? Enter what? The contest. I don't know about any contest. Golly, it's a talent contest at the town hall on Christmas Eve. I don't even have a proper costume. Hetty, I can't possibly enter that contest. Och där kommer de kunna vinna $50. Skitmycket cash. Ja, 1977. Ja. Och det finns en gitarr för $40 som Emmet gärna vill ha. Och Emmet skulle också vilja köpa en present till mamman. Så Emmet... Emmets kompis som säger det här säger okej, okay, om du du kan vara med därför att du har, din mamma har den här tvättbaljan, så du kan göra en bas av den. Problemet är att för att göra en bas av en tvättbalja måste man göra hål i den. Precis. Och det här är en av de enda grejerna de kan försörja sig med. Har du fattat alla att en tvättbalja med hål i kan man inte använda som tvättbalja? Nej, exakt. Ja. Inte om man har en kork, men syns han. De är fattiga för att ha en kork. Det fanns inga korkar. Amerikanska södern. Och... We ain't got no corks, this for rich people. Rich folk. Mm. Rich folk. Oh, nej. Damn them Yankees and stuff. Och samtidigt så får Emmets mamma reda på att... om den här tävlingen också. Men hon har ingen dräkt hon kan ha på sig. Så hon bestämmer sig... Så hon bestämmer sig för att... pantsätta Emmets verktyg. Ja, vilket är det enda sättet som Emmet kan tjäna pengar på. Precis. Ja. Med andra ord, de fuckar upp varandras jobb. Jobb, ja. Precis. Ja. Simpla sätt. Nothing left to hack. Of course, there's Pa's old tool chest.
But Emmett uses that for odd jobs. We would make a good jug band, but to put a hole in Ma's wash tub. He sure would like that guitar. Nothing would make her happier than having a good old piano again. Och så får vi höra musiken då när de förbereder. Och Emmets band är nice. Mm, det är faktiskt bra. Riktigt, riktigt nice. Mm, svänget. Svänger liksom. Get a pretty girl dancing to junk band music. And I miss a mama's barbecue. Barbecue. This is my spirit. I swear that it never fails. And the sauce mama makes just stays here forever if you dare to get it under your nails. Under tiden vi får veta det här så får vi också se ett gäng med bråkstakar. Just det. Som de säger kommer från River Bottom. Och det är en björn som heter Chuck. Mm-hmm. Hur står det på hans jacka och så är det en riktigt elak björn. Ja, riktigt. Det verkar vara temat om julfilmerna, ja. Alltså det är björnar är douchebags. Hey. Yeah, Chuck. I'm hungry. Hey everybody, Chuck's hungry. No, I'm not hungry. I'm hungry. Chuck. Now. Let's go eat, come on. Chuck, och så är det typ en orm, en padda, och en fisk. En fisk. Eller en och så tror jag också det var en vässla som spelar trummor om jag minns rätt. Och de driver omkring och ställer till med elände under tiden. Ett typiskt rockband. Typiska huliganer. Who are they, Ma? Beats me. Hooligans is what they are. Probably some of those river bottom boys. Now see what you've done! Komma hit i södern och fördärva ungdomarna med såna här jeansjackor och solglasögon. Bilar som går fort. Här gillar vi häst och vagn. God damn. Ja, men lite så. Så Emmet och hans polare ställer upp i tävlingen och mamman ställer upp i tävlingen. Mm. Och så är det tydligen någon lokal douchebag som har hört att de ska uppträda så att han lyssnar på deras låt och snott låten. For you the ever popular barbecue. Barbecue? But that's our song. Don't go when you meet somebody that don't like soul food. They still got a soul. And it don't be that you got no rhythm if you don't like rock and roll. If we can't do the song after he's done it. People will think we're copying. Yeah, we're really going to lose now. No, we aren't. Come on. Ja, är det så? Ja, det var ju så. Det var därför de inte kunde spela. Nej, men han har inte snott låten. Det är bara att han råkar ta samma låt. Jag tror att han snodde den. Jag fick det intrycket. Okej. Nej, det fick inte jag. Okay. Det vore jätteroligt. Det vore jätteroligt. Jag vill han gjorde en så jävla dålig version. Ja, han slaktade den. Ja, för jag fattade det som att de bara tog någon liksom folksång och sådär. Så råkar han ta samma folksång. Det är logiskt, men jag ville att han skulle bara... Ja. Nej, jag snor den här låten. Men jag är ju lite smartare än du också, så att det... Hur som helst. Emmets mamma uppträder först och hennes sång är jättefin. Mm. Verkligen jättefin. We're closer now than ever before. There's love in our world and we're showing it more. Och
Sen uppträder Emmett och hans polare och de har en ny sång som heter Brothers, som också är nice. Som de verkar hitta på. Ja, jag fick det intrycket också. Improviserar fram bara. Like we are, perhaps we're long lost brothers. We even think the same. You know there may be others. We can always use a friend. This family just keeps growing. This family doesn't have to end. Brothers. Just det. Det var två stycken, jag tror de var, jag vet inte om det var vad det var för djur, men det var ett par som skulle uppträda som en häst. Ja, just det, och det bara fucka upp helt och hållet. Det kunde inte gått sämre för dem. Framstället så här är väldigt, väldigt, alltså, för det är ju verkligen, till skillnad från andra, så är det en klassisk, bra barnfilm. Mm. Så alla andra uppträdande, de var ju jävligt, alltså, roliga, alltså, flummiga, så här, precis som man tycker, sånt som barn och även barnsliga vuxna, som Anton till exempel, tycker är väldigt kul. Så. Förneka inte. Precis, nej, precis. Uppträder och alla säger, åh vad bra ni var. Och sen helt plötsligt säger borgmästaräven, ja, nu får vi ju en late entry här. Och det är ju det här läskiga bandet från River Bottom som heter Nightmare. We don't brush our teeth, 'cause our toothache can help us stand it. We don't wish to learn. De sjunger om hur elaka de var, de liksom. Och det var på något sätt den här lite gammeldags medelklassbilden av rock'n'roll förmedlat till barn. Nej, men ni vet, såna här hårdrockare. De är arga hela tiden. De är arga och lite utanför samhället. Och det ser man på dem från en jeans och skinnjacka. Ja, det har ingen hederlig karl. Liksom. Så det är roligt när de åker iväg på sin bil och typ slänger de ett ölburkar också. Publiken älskar låten. Så tyvärr så vinner inte Emmet och hans mamma. Nej. Och nu ser det illa ut, för nu har de ingen tvättbalja. Och inga verktyg. Inga verktyg, så hur ska de kunna försörja sig? Men på vägen hem så bestämmer de sig bara för att blanda ihop låtarna. Precis. För det är också värt att säga att de hade låtar på lite samma tema. Ja. Yeah. I'm gonna start singing my song and you come in singing yours when I show you. Okay? Okay. Yeah. We're closer now than ever before. How much alike we are. Perhaps we're long lost brothers. There's love in our world and we're showing it more. We even think the same. You know there may be others. Our world says welcome, stranger. Everybody's a friend. We can always use a friend. Favorite stories don't end. Welcome, brother, in our world.
Så de slår ihop låtarna, det blir en jättefin, gullig, stämningsfull låt. De råkar naturligtvis spela den utanför den största nattklubben i stan. Ja. Och får fast jobb. Bam. Ja, det finns en groda som är den rikaste karen i stan. Det är lite Deus Ex Machina. Ja, han är den rikaste karen i stan. Han är också tydligen väldigt snäll. There go two of the nicest folk on the river. If you look to the good side. Vilket den rikaste mannen i stan inte brukar vara i såna här filmer. Nej, men precis. De brukar ofta vilja, jag vet inte, bygga ett kasino eller någonting. något har du skola? Vi ska ha kasino! Riv det gamla biblioteket! Kasinon! De går alltid för långt. De är så här längst fram på bulldozer med en cigarr. Riv det! I wanna be that lidande. Guy. I wanna be that guy. Så de får jobb på det här värdshuset. That's fine music, folks. I thought you needed something a little extra, but it appears to me that what you needed was each other. Well, we're mighty honored you liked it. You wouldn't consider working at the Riverside Rest, would you? Wow! Now, wait a minute. Is the pay regular when we play regular? Sure is. And meals are on the house. Golly, you got mashed potatoes? Sure. And you can start tonight. Yeah. För att, och fast lön och gratis mat till och med. Mashed potatoes. Mashed potatoes. Will there be mashed potatoes? Of course there will. Så allting slutar bra och det slutar med en till sång. Ja, fast samma sång. Ja. Ja. Ett till nummer. Ja, ett till nummer igen som mamma Utter tillägnade fadern. Ja. You know, boys, I'd like to do a song for Pa right here and now. He took a chance on snake oil and you took a chance on a washtub. Okay, by me, Ma. When the mountain touches the valley, all the clouds are taught to fly. Thus our souls shall leave this land most peacefully. Though our minds be filled with questions, in our hearts we'll understand. Såklart. Så det här var nog det bästa vi har sett hittills. Ja. Det var det. Den var ju väldigt, väldigt gullig. Den var väldigt gullig och den var väldigt välgjord. Alla dockorna och bakgrunderna. Det är så mycket detalj i den här. Ja. Den där slamkrypan som spottade ut vatten hela tiden. Det var spännande. Ja. Så den här rekommenderas, eller hur? Absolut, ja. Den är en jättegullig barnfilm, old school. Docker. Så om man nu bortser från de otroligt borgerliga temana, så absolut, jättesatt. Men det går ju inte att komma ifrån. Det var ju jävligt borgerlig i liksom sin... Jag förstår vad du menar, men jag bara tycker det är roligt. För de är så här ett riktigt band, verkar det som. Ja, men exakt. Så de bara drar in i den här stan bara för att förstöra för bondlurken. De har riktig show, riktiga dräkter. De bara, fuck de här bondjävlar, vi ska ta deras prispengar. Exakt. Jag gillade ju till exempel björnens typ blå och lila Elvis-inspirerade mantel. Ja. Den var jävligt ful. Ja. Jag vill ha en. Du vill ha en. Och nej, det finns inte så mycket mer att säga. Den här var väldigt bra. Gullig. Vad var det? Samma snubbe som har gjort Mupparna. Ja, det är Jim Henson som har gjort Mupparna. Sesam, Fragglarna. Allt det där. Allt det där och The Dark Crystal. Och... alla amerikanska dockfilmer som någonsin har gjorts. Yeah.
Det, typ. han var kungen av det. Ja. Så det är då... Ja, det finns inget mer att säga. Nej. Som sagt, bra, gullig, schysst, välgjord barnfilm. Mm. Så. Så, då avslutar vi då. Yes. Film och bärs, god jul. Film och bärs, god jul på er. Slut.